det värsta ljus jag varit med om. Hej allihopa! Idag tänkte jag bara slänga in ett litet snabbt meddelande till er. Och det är nämligen så att jag har jättemycket att göra. Jag har fått ett nytt jobb, ska flytta liksom nu, typ exakt snart. Shit, gud. Men vad jag vill komma fram till är att jag inte kanske har tid att lägga ut en video varje måndag. Nu 2 månader framåt ungefär. För att, ja, som sagt, jag har ganska mycket annat att fokusera på. Men jag tänkte i alla fall försöka få ut en video en gång i veckan. Men kanske inte fast på en måndag. Liksom, det kan komma på en torsdag eller när som helst. Och någon vecka kanske inte kommer någon video alls. Men det är bara fram till april kanske. April dyker jag nog upp som vanligt igen. Med en fast dag, nya tag, ny bostad. Ja, allt det där ni vet. Men det var som mest bara det jag ville säga för att, ja, jag vill inte att ni ska sitta och vänta på en video och så kommer det inte någon. Så vi ses nog någon gång här framåt. Jag vet inte när, jag vet inte hur, men vi kommer att ses. Och under tiden så kan ni ju titta på alla mina andra videos här. Ni kan, ja, ni vet. Ni kommer roa er själv. Ni vet att ni är så coola. Och ja. Mer än så hade jag inte att säga. Mer än att för varje gång någon trycker på prenumerera-knappen så kommer en ny bög ut i garderoben. Men ni får ha det bra så länge, så hörs vi. Puss eller puss! Look at my toes. It's wiggly, wiggly, wiggly. And I have my glasses on. Why? Because I don't see without my glasses. Vill ni höra något norrländskt? Vill ni det? Vill ni höra norrländsk? Norrländska?